ska vi se om herrarna med kostymer är redo. Nummer ett, Juliette Kahun. Vi går då vidare till plats nummer fyra, som går till nummer fem, Johan Kadi. Då ska vi fördela medaljerna. Då har vi plats nummer tre, som går till nummer fyra, Emma Pettersson. Jag tycker att vi är i Jannebäcken.